lyssnar ni säkert till en ny video på min kanal. Just nu står jag utanför Ullared och det är dags för ännu en shoppingrunda. Dock den här gången har jag faktiskt inte lika mycket tid där inne som vanligt, utan nu är det liksom, nu har jag 3 timmar på mig, så vi får lite köra lite snabb version utav detta. Jag tänker att vi ska kolla liksom lite typ, ja men lite, alltså gå igenom sminkavdelningen som vanligt, lite kläder tänker jag, lite såhär snygga vårkläder, det är alltid nice. Och sen typ så här, lite inredning, lite kattgrejer, för jag har ju nämligen katter hemma. Så jag tänker att vi ska försöka gå igenom alla avdelningar så mycket vi kan helt enkelt. Men vi har 3 timmar på oss, så jag tycker bara skynda oss in direkt. Jag tänker att vi kan börja med någonting som jag alltid köper på Ullared, och det är såna här bomullspads. Så jag tänker att vi tar typ 3 stycken sådana, för att det, så här, det går ju alltid åt. Och sen så tar vi också typ ett paket med tops, för det är liksom också åt. Jag brukar alltid använda det här för att ta bort typ mascara och sånt runt ögonen, så att det går ju åt. Jag tänker att vi börjar liksom på klädavdelningen, och det första jag tog var den här. Jag tyckte den var lite söt. Jag tänker att jag har tagit 2 stycken sådana nu, bara för att säga vilken storlek. Och sen tänker vi ta en sån här vanligt basic linne också, för att det är alltid bra. Vanliga svarta klänningar är ju liksom, alltså det är ju alltid bra liksom. Jag tycker verkligen om liksom när det är lite tjockt så här. Jag tänker den till sommaren. Jag älskar verkligen liksom jeanskjolar. Sen vi testar en sån beige. Alltså gud, jag hittar verkligen så mycket kläder redan alltså. Sen tänker vi testa den, och sen vill jag ta också en sån här likadan klänning fast i brun. Och också en likadan jeanskjol fast i blå. Var inte den här jättesöt? Det var jättefint, och tänkte en massa typ smycken till det liksom, och så var typ, och liksom så här. Jag tänkte det var snyggt. Sån här tröja har jag faktiskt redan hemma, fast i brun, och jag alltså älskar den. Så nu när jag såg en i beige så kände jag så här, vi måste ta en i beige. Och jag tog faktiskt också en typ orange, det här är verkligen så här jätteosäker, jag vet inte, alltså det här kanske det är way off alltså på den, men jag tänker testa den. Och sen tittade jag också en sån här som jag tog i blå i början, fast nu i då svart. Sån här klänning tycker jag kan vara så himla fin, och jag har redan tagit en sån här i svart. Men tänker vi tar också en nu i beige, vi hittade en som är i beige, tycker jag var så fin. Så jag hoppas bara att den sitter liksom bra i midjan, liksom det är det som är typ liksom det svåra just med sån här klänning tycker jag. Ullared har ju liksom mycket basic kläder, och sån här tycker jag är så himla snygga, just så här kabel liksom stickare tror jag. Så det är liksom en sån här, jag har faktiskt den här i, är det blå eller någonting jag har hemma? Men tänker svart är ju liksom jätte som stiligt och klassiskt. Sen tänker jag också ta en sån här liksom, om en sån här kofta i svart också, bara för att alltså kabelsticka. Jag har faktiskt den här i vit, och jag tycker det är så nice bara kunna ha typ, om man har t-shirt eller någonting, typ linne, och så har man liksom en kofta över, och svart är ju bra för det kan liksom verkligen så här matcha med allting. Sen kan vi ta en, och det var fel storlek. Vi tar en sån här. Jag har faktiskt dessa två hemma redan som är sån här liksom, om man typ fin sticka liksom. Så här går ju alltid åt. Jag har exakt både en svart och en sån här, alltså 99 kronor, jag verkligen tar och rekommenderar de här på Ullared. Den här tyckte jag var jättesnygg, jag vet inte riktigt, alltså det här känns lite såhär typ morfar färg på tröjan, men jag tyckte den var jättesnygg. Och sen guldsmycket på trä. Tänker vi ta en sån. Vanlig liksom basic tröja för 50 spänn. Jag tog precis en brun, och sen tog jag också liksom en vanlig vit, så att, alltså vitt går alltid åt. Och det är liksom en V-ringat, jag har faktiskt ingen V-ringad vit, så jag tänker att vi tar en sån. Men de har också massa andra färger, så tänker jag att jag letar efter en svart också. Och sen vill jag också ha lite några av de här liksom randiga tänker jag. Så här ser jag att de har svart, så tänker vi ta en sån här V-ringad svart. Sen är det dessa randiga tröjor de har, jag vet faktiskt inte riktigt vilken färg. Det finns liksom lite blått, och sen finns typ om en grått och svart och sånt. Men jag tänker kanske typ den eller någonting. Sen har jag även tagit 2 stycken grejer nu från Pernilla Wahlgrens kollektion. Både den här som jag tycker var så snygg, och sen tog jag också den i den här färgen som också var väldigt, om väldigt nice, men den här, alltså oh, den här var riktigt snygg. Nu har vi lämnat klädavdelningen lite grann, och jag behöver verkligen en ny vattenflaska, för min är liksom helt förstörd. Så de har liksom lite olika typ designs så här, och jag gillar verkligen att det ska stå typ med typ när man ska dricka. Jag kommer ju ha den på träningen, så det spelar inte så jättestor roll, men jag tyckte den var väldigt fin. Sen kan vi ta en sån här i alla fall, och sen så hittar jag också någonting som jag alltså älskar, och det är alltså då De här har jag alltid typ i väskan, bara för att jag tycker det är så skönt liksom typ så här. Ifall man blir hungrig så tar man liksom sån här. Så jag tänker att vi kommer köra på typ så här. Jag tänker att vi tar typ fläskcookie dough, för att det är liksom de som jag tycker är goda. Så jag tänker att vi typ lagar upp med typ, om man liksom en hög med detta. Sen har de också karamell, och sen så har de också peanut. Men jag gillar choklad, de här som är cookie dough bäst.
6, 7, 8. Jag tänker vi tar 10 stycken såna för det blir 100 kronor och det tycker jag är fett värt. Vi tar 3 till, just in case. Det är bara, jag brukar köpa dem på Ullared för de är liksom, alltså, dubbelt så billiga, men inte mer här liksom. En liten snabb matpaus, har aldrig ätit köttbullar och pommes till, men jag tänker att vi testar det någon gång och så är den första. Nu är det dags att prova lite kläder och jag tänkte börja med den här som har lite som såhär morfars tröja typ. Men jag, typ, alltså, jag gillar den faktiskt väldigt mycket. Alltså sen dock så, alltså jag har inte haft det halsband till, utan haft liksom ett såhär typ lite mer urringat halsband. Men alltså jag tyckte faktiskt att färgen var, alltså var fin. Alltså jag älskar verkligen liksom just det här materialet alltså. Lite mer osäker liksom vad jag tycker angående här. Jag gillar verkligen liksom just den här liksom urringen. Och liksom, den är liksom ändå tight, inte så helt, alltså den hade ju kunnat sitta liksom ännu tajtare. Men jag tycker ändå att den sitter liksom ändå ganska nice. Men jag vet inte, jag känner mig lite såhär, typ lite som en klubba. Jag vet, alltså, jag vet inte. Lite trek på den här, så jag ska kolla. Hade nog vetat att sida liksom lite mer tajt. Den här är från Pia Nuvilla Vagrets kollektion. Men jag tycker ändå att den ser faktiskt bra. Så här ser jag små lite. Och ni ser liksom att den sitter mycket liksom tajta liksom runt magen. Så det här gillar faktiskt mycket, mycket mer. Och jag tyckte det var så snyggt just med den här beige. Alltså det här. Älskar. Vanlig, basic vit, liksom V-ringad. Lite stor dock i midjan här också. Alltså typ de flesta tröjorna är det för mig. Men kanske att jag tar en mindre story faktiskt. Och sen här är en av de här randiga då liksom. Den här är ju då i medium. Och jag tänkte att jag behöver inte testa alla randiga, utan jag tänkte att testa en liksom för alla är liksom samma storlek. Också lite stor medium. Och då hade fickar, jag bara nej. Men jag tyckte faktiskt att den var nice. Nu kanske inte jag har haft den här koftan liksom just till liksom den här tröjan. Men om man bara tänker såhär, alltså koftan liksom. Så tycker jag att det här var liksom, det är liksom samma material som den här, och jag tycker verkligen om det materialet. Och jag tror att jag tar hellre den här än den här kabelstickare. Jag tror att det här är liksom lite mer så här, matchar liksom till allt liksom. Älskar sån här basic bag. Och den här satt liksom jätte nice. Så den här 100%. Tyckte den här var lite vårig typ, men tyckte att den var lite stor. Sen ska man typ ha något linne under, för liksom, den är liksom lite genomskinlig, men lite stor tror jag. Nu är det egentligen dags för liksom smink och skönhet och liksom lite typ smink och sånt. Jag tänker vi ska börja med just sån här öringen. De här tyckte var så fina. Jag måste dock ha pärörhängen, men jag hittade... Oh, de här ska jag. För jag såg bara nämligen att det fanns lite sån här mindre. Alltså jag har köpt så här hur många gånger som helst på Ullared. Men mina katter, alltså de tappar alltid. Alltså de liksom leker med mina såna här öringen. Så att de försvinner alltid. Så jag nu måste köpa nya igen. Och sen tänkte jag att de här var så himla fina. Så jag ska kolla om det finns en storlek större. Men jag tänkte annars så kör vi på dessa, för de tyckte jag var väldigt fina guld. Jag älskar guldsmycken. Sen hittade jag även liksom lite typ tyngre smycken. Och då tyckte jag de här var riktigt coola. De är liksom lite såhär skruvade. Jag tänker vi tar ett par sådana. För jag hittade typ tagit bort mina sådana. Och sen, jag hade helst att det inte skulle vara typ stenar där. Så jag kanske struntar. Nej, jag tror vi struntar det. Men vi tar dessa. Sen så älskar jag ju verkligen mina sådana här hårband. Och det är liksom, det finns både med liksom guld grej så och silver, men jag är ju guldmänniska så vi tar ju några sådana. Jag tänker vi kör två stycken sådana, för de här går alltid åt. Och sen liksom försvinner guldet också efter ett tag, så att då vill jag byta ut dem. Jag tänker också jag vill ha liksom lite sån här typ, om en sån här hair clips. Och jag tänker jag tar en sån här liksom stor. Jag har faktiskt köpt 3 stycken sådana här sen tidigare, alltså typ så här. De har liksom massa typ olika designs. Åh, gud vad fina här var. Oj, den var riktigt nice. Men typ, alltså jag liksom har massa typ sån här som alltså är liksom guldiga typ. Och de har jag använt alltså jättemycket typ. Den här har jag jättenice. Dock har jag inte använt hela håret, utan jag använder liksom till halvuppsatt typ. Men så har de ett, oh, den här var jättefin. Men jag tänker att vi kör på typ dessa två. Sen tänker jag också att vi måste ta liksom typ lite shower gel och sådana saker. För att det är liksom någonting som jag alltid köper på Ullared. Och jag hittade, alltså just nu så har jag faktiskt den här i duschen. Och alltså jag är kär i den, så jag tänkte jag måste köra på en till sån. Men sen så ser jag att de har också det här märket, och jag blir lite intresserad av det. Men jag tänkte ta en sån här liksom, för den vet jag att jag älskar. Sen måste jag också bara visa detta, för de har nämligen fått in tree hat. Det här är liksom någonting som är väldigt populärt just nu i USA liksom just, och de har faktiskt flera stycken olika dofter typ så här. Jag tror coconut kommer vara riktigt god, och sen har de typ, vad är det här, typ watermelon vet jag.
Shia, jag vet inte hur jag fick det riktigt. Men de ser, alltså, de ser så nice ut. Dock är de väldigt pricey, så jag vet liksom inte riktigt om jag känner att det är så värt. Jag vet inte riktigt. Och det här ser ut som den här, nu vet jag, serumet som alla typ pratar om på hela TikTok typ. Men det här var också lite så här intriguing. Det här liksom är då exfoliating cubes. Alltså det liksom är små bitar här i. Jag tyckte det var lite coolt faktiskt. Så det blir lite så här, jag vill typ dofta på de här treehat-grejerna tror jag. Och kolla lite, här var det någon annan då, så jag inte sett det. Men jag håller mig till en mango, för den vet jag att jag älskar. Jag tänkte att vi ska ta och dofta på två av de här treehat-produkterna. Så vi tar först coconut. Åh gud, det här doftar typ, alltså, utomlands i en burk typ. Och sen ska vi testa också den här. Jag vet inte riktigt, alltså jag har ju bara velat dofta på dessa så länge. Jag vet inte riktigt vad man ska hitta dem annars. Gud vad nice ut. Åh, det här doftar typ mango. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det ska dofta. Men det doftar verkligen, alltså det doftar. Jag tycker det doftar mango, det är så pineapple och typ papaya och sådär. Men jag tycker det doftar, det doftar jättegott. Det här var liksom lite såhär fruktaktig. Och den här doftar mig typ såhär semester, lite såhär. Åh gud, jag förstår faktiskt hypen med dem. Plus att förpackningen är verkligen typ to die for, alltså hur söta. Jag vill ta och dofta på den här också. Så bara. Det här är typ, det står fruity och doftar verkligen, alltså fruity, inte så här typ tropisk frukt utan typ så här lite fruktigt, lite typ så här inte riktigt jättesött men ändå så här men gott liksom. Det här har inte jag sett tidigare. Mango barur, liksom, alltså body scrubs. Jag har inte sett detta tidigare. Och de har också lövengri här också. För er som är intresserade så att säga. Men jag tyckte det här var lite nice typ. Ska man testa en sån? För den ser så alltså, typ halvfulla ut. Jag tyckte det såg lite konstigt ut. Så jag tror vi kanske struntar i det bara för att de såg lite konstigt ut. Det här är perfekt. Exakt det här jag behöver. De här har jag alltid. Alltså jag brukar alltid få typ mascara runt ögonen. Och då är det liksom den här som vi använder. För att den är liksom liten och får plats i nässären. Och den är perfekt för att ta bort sminket. Sen så har de faktiskt massa hudvård här från Olivia också. Och det här är liksom ett liksom väldigt billigt hudvårdsmärke. Jag fick faktiskt när jag var på Diggs Beauty Expo så fick jag liksom massa produkter att testa. Typ den här nattkrämen, dagkrämen, ögonkrämen. Med den här rengöringen. Alltså, och sen typ, om en det och så var det någonting annat. Jag är inte exakt säker. Så jag kommer, det kommer komma en video liksom där jag testar just deras hudvård liksom. För jag ska göra ta och resonera det. Så att ni får hålla utkik för ni vill verkligen inte missa när liksom, alltså det här är liksom väldigt billiga produkter. Så jag får liksom se om de är bra eller inte. Okej, nu till lite ansmaskar. Jag hittar faktiskt det här som jag aldrig har sett tidigare. Alltså snövit och sen också en utav dessa. Alltså hur söta. Jag tänker jag vill ha såna här och sen vill jag också köpa detta till giveaway. Sen kan vi ta typ, vi tar väl tre av varje tänker jag. Så jag har en del. Sen de här har jag faktiskt aldrig heller sett. Så det är hur söta. Så här var en donut och sen har vi också en tårta här. Eller en hamburgare, jag vet inte, jag ser inte vad det är. Men tänkte, vi tar två stycken utav vadra. För de här vill jag också lägga med till giveaway. För de här var så söta. De här såg ju så söta. Alltså jag måste bara köpa en sån här till giveaway. För att det var så söt. Kanske att vi tar med att ta två stycken faktiskt. Sen så hade de också sån här. Du vet, som liksom man har sätter för och vid händerna. För att liksom inte få vatten på dem. Jag tyckte de var så söta. Jag har en sån här hemma. Men jag tänker att vi tar två stycken såna till giveaways. Och sen ska vi kolla på det här. Ögonfranslim. Sen tänker jag också att vi ska passa på att köpa liksom några av mina favoritprodukter till giveaways. Och sen hittar jag också typ några nya. Det här var ingen aning vad det här alltså. Men vi gör inte i alla fall det. Jag tänker att vi först vill köpa på en sån här. För att alltså läppoljor. Vem vill inte ha läppoljor? Den här var dock lite den. Vi köper en sån. Sen så älskar jag verkligen dessa också. Så jag kan verkligen ta och rekommendera just de här. Men det finns också fler andra. Jo, de här. Härligt stick från Glam & Sweden. De här är faktiskt riktigt bra. Det finns inte, alltså, vissa av Glam & Sweden smink tycker jag inte alls är bra. Men just de här härligt sticken, de är faktiskt någonting som jag faktiskt tycker om. Så vi tar två stycken sådana. Och den här var ganska äcklig. Vi struntar faktiskt i den. Men jag tänker istället då att vi tar två stycken sån här. Och sen så kör vi tar så här faktiskt. I ena giveaway så tar vi en sån och en sån. Och sen i den andra giveaway så tar vi två stycken olika sån här läppar samt. Så tänker vi ta en i coconut och sen så kör vi en i typ avokado. De har också gurka men jag tänker vi kör så det blir jämnt så det är två i varje. Och sen så tänker vi ta också contour stick. Två stycken contour sticks. Och sen tror jag att de har sån här i blushes också. Här fanns också
sån här kondostick. Så vi tar två stycken sån också. De här har faktiskt inte jag testat själv ens. Men tänker att de här har jag hört bra faktiskt om. Så jag tänker att vi tar två stycken mörka och sen två stycken för highlighter. Sen tycker jag också om alltså vanliga sån här. Alltså den här kan typ, alltså sån här brynprodukter, puder, det kan faktiskt aldrig gå fel. Så tänker vi tar en sån och sen så tar vi också lite sån här highlighter. De här tycker jag faktiskt jättemycket om. Jättefina att ha liksom under sin foundation och liksom få sånt där glow. Alltså speciellt nu liksom till sommaren och sådär. Ska vi ta två stycken sån här, kvar på. Precis, vi tar två stycken såna. Och sen så vill jag också ha rouge. Och då såg jag här att de har massa rouge. Jag tänker vi tar här i 01. Har de också i 05. Om vi tar lite olika färger. 01 och sen tar vi, ja vi kan ta 05 igen då. Eller tar den här var 02 till med. Vi tar 02 också. Så får vi lite olika färger där. Sen tycker jag att Glamour Swedens mascaror är riktigt dåliga. Både den här och den här, alltså jättedåliga. Så de kommer faktiskt strunta i. Jag har själv faktiskt inte testat deras läpppennor. Så tänker vi testa, jag vill faktiskt testa några av deras läpppennor. Så tänker jag att jag kör en i varje färg där bara för att se vilken färg som passar mig bäst. Jag tror att typ så här att pink och nude kommer vara som de som är bäst. För det är som typ sådana. Ja men så kanske jag ska ta bort röd då. Så det är inte för. Jag tänker att så många läpppennor behöver jag faktiskt inte ha. Och sen så tänker jag att vi ska köra på deras foundation har jag för mig att den var ganska bra. Bara att jag hade i helt fel färg. Men jag tänker det känns lite dumt kanske att köpa till giveaway. För det är så här, det är så olika liksom. Sen eyeliner kommer jag inte ihåg faktiskt hur den var. Så jag vågar faktiskt inte köpa den. Pudret var inte alls nice. Och sen den här bronsen var jättekonstig färg. Jag trodde faktiskt att det här var bronser. Men det här är kompakt puder. Så jag tänker vi struntar i puder faktiskt. Och sen concealer har också. Det här tar jag för mig också var så här. Helt okej. Dock att den liksom typ ändrades färg efter ett tag. Men nu tänker vi. Vi struntar nog i såna basgrejer tror jag. Sen är det alltid bra med såna här smink wipes. Sen tänker vi köra två stycken såna. För det här, alltså det ligger jag faktiskt ändå sådär ofta med giveaway. Men jag tänker att nu får jag passa på att köpa den ändå jag shoppar. Och sen såna här brush eggs är så bra. Sen tänker vi ta en i rosa och sen tar vi en, eller en i blå och sen en vill ha i rosa. Ja vi kan ta den här mörkrosa då. Så. Jag tänker vi tar sån här istället. Så tar vi två stycken blåa och sen tar vi två stycken gröna. Så ni får testa liksom för det här aloe vera och sen andra tror jag är vanlig liksom. Alltså natural tror jag det är. Sen tänker jag bara att jag tar vanliga nagelfilar. Nu ska, alltså jag ska visa er det här. Det här är typ, så det här är faktiskt mina naglar just nu. Och det är sån här liksom gel IQ från Depend. Alltså det här är så galet bra. Alltså verkligen som så här, göra salong fast hemma. Så jag tänker vi ska ta lite produkter här för bara för att det som just in case, det är alltså pre-cleanser, den behöver man. Och sen, vad är det här? High shine ska vi också ta. Så det tänker vi ta. Så när man köper liksom ett sånt här kit så kan man helt enkelt köpa, för att fylla på så kan man köpa alla de här typ pre-cleanser och base coat och liksom top coat och liksom alla så remover grejer också sen liksom separat. Så man behöver inte köpa om det här sättet hela tiden. Så det är ju perfekt. Och sen här är några av de färgerna som finns. Och det finns som finns. Och jag kanske ska passa på att köpa ett rött nagellack nu när jag ändå är här. Antingen jag tar typ det eller om jag kanske vill ha. Jag tror det här är. Jo det är Lady in Red. Ja men precis, det är samma som den. Och här var också Lady in Red. Jag tror vi kör den. För att alltså älskar de här naglarna. Så därför vill jag ha också rött. För det är som det är en färg som jag verkligen använder liksom ofta. Och sen ska jag också passa på att köpa det som jag alltid köper på Ullared. Och det är sån här Ultra Harder. Gud vad bra fokus jag också. Så ser det ut. Så vi köper också på en sån. Och det här är från Claudia. Sen tänker jag någonting man alltid använder i YouTube. Ögonhaspers. Så tänker vi köpa två stycken såna. Till giveaway. Så här ser i alla fall korgen ut just nu. Liksom helt klar här. Sen har det liksom lite typ. Med lite andra grejer där. Och sen typ lite skönhet och såna saker. Här. Och jag måste ändå med dig på att liksom 2,5 timmar. Och lyckas få på allt detta. Det är ändå sjukt. Och nu har jag faktiskt testat alla kläder och sånt också. Jag måste bara rensa. För att typ jag tror den här vill liksom inte. Känns lite för typ senaps äcklig brun typ. Nu är det liksom typ 10 minuter innan de stänger. Så jag har lite så här vad man vill kolla på sista sekunden liksom. Jag tänker att jag kanske ska kolla lite på typ hårgrejer och sånt. För jag vet liksom inte riktigt annars vad jag typ ska kolla på. Tänkte säga, för jag hinner liksom inte springa typ till inredning och sånt saker. Så det blir liksom verkligen så här runt skönhetsavdelningen nu. Så jag måste också rensa och jag får lite stress över det. För att det är ändå en del grejer liksom. Men jag tänker att jag kollar liksom typ lite. Här finns liksom typ lite dry shampoo och sånt. Jag såg faktiskt förut när vi liksom bara sprang förbi här. Alltså har någon ny hårmask. Och bara för 30 spänn. Jag tyckte det kändes väldigt bra. Men jag har mycket hårprodukter hemma. Så vi kanske ändå skippar det alltså. Och jag vet inte. Kanske någon deo.
Alltså nu är det verkligen så stressad typ. Men jag tänker att jag ska kolla. Alltså jag känner liksom typ att jag är ganska liksom typ klar med skönhetsdelen. Jag måste verkligen rensa. Så det är liksom det som typ är min liksom stress just nu. Jag tänker att vi tar en vanlig deo, för det behövs alltid. Så jag tänker att det här får vara sista grejen innan typ godis och sånt. För det här, sista andra grejen. Men okej, nu kör vi så här. Och jag måste bara tipsa igen. Tips, alltså verkligen tips. Alltså det här liksom, de blir liksom så här fina. Älskar. Nu är i alla fall korgen helt rensad och klar. Och det är dags att lägga upp på bandet. Nu har jag precis kommit ut ur Ullared och det blir alltid lite stressigt i slutet. Dock inte lika stressigt som det brukar vara. För att det är vanligtvis typ när vi kanske inne på Ullared kanske typ 7-6 timmar eller alltså sådär. Då är det alltid så de kastar ut oss ur butiken. Men nu när man hade liksom 2,5 timmar på sig, då gick det liksom jättebra. Jag var typ sista så här kvarten, jag sa okej, okay, vad ska man göra nu då liksom. Alltså det var så konstigt. Så det var faktiskt ganska snabba ut, alltså jag är faktiskt riktigt imponerad av oss. Men så här blev mitt kvitto, det blev alltså då lite under 2500 kronor, vilket jag ändå är stolt över. För att jag köpte så mycket kläder och så mycket till giveaway. Alltså jag bara lassade upp på bandet och bara, alltså det är så mycket grejer till giveaway, det är helt galet. Så ni får inte glömma att följa mig både på YouTube och in här på Instagram. För att där vill ni, alltså ni vill verkligen med och tävla om både allting som jag köpt plus massa grejer som jag redan har hemma och som jag köpt sen tidigare. Så att det kommer komma en, alltså typ allt det här liksom giveaway, alltså liksom halva mitt kvitto är giveaway, så det, alltså, det kommer bli så bra detta, herregud. Men det kommer definitivt komma en haul också på allting som jag köpt, så ni får inte glömma prenumerera för att ni inte missar min haul-video. För att se liksom allting och också liksom lite större try-on haul, för jag visar faktiskt inte alla kläder som jag liksom provade, utan ni får se lite överraskningar helt enkelt i haulen. Men i alla fall, jag hoppas att ni om den här videon, så om den här videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera, så jättebra, syns i video. Hejdå!